Berger 2-2 mot Kviding. Vad säger du om matchen? Jag tycker att vi har för dåligt tempo. Och när vi väl har bollen så slarvar vi lite mycket, tycker jag. Och sen sätter vi inte den pressen vi har kommit överens över. För att vi springer väldigt mycket första halvlek och tar väl ut sin rätt i den andra halvlek. Ja. De var rätt bollskickliga, tycker jag, Kviding. Känns som att de var lite förstärkta idag ändå. Utav... Små bra med bollen, som man säger. Ja. Det är svårt att komma åt dem också. Ja. Speciellt när vi inte sätter den pressen när vi kommer överens. Ja. Kommer vi lite för sent varje gång, och då kan de rulla så mycket de vill. Mm. Du gör ett av målen i alla fall på en hörna. Berätta lite om situationen. Viktor Sjönt har hörnan. Jag tror det är Boris som går upp. Om han får en touch på den, han kommer ut och drar till. Och sitter nere i hörnan lite flyt. Mm. Annars då, U21-serien. Du har ju fått spela en del nu i U21-laget. Mm. Vad säger man om matcherna? Liksom, är det... Det är väldigt varierande. Ja. Och vilket lag man möter. Norrköping var ju en väldigt tuff match. Alltså. De hade väldigt bra lag. Alltså. Ja. De här var ju inte helt dåliga heller. De hade bra spelare också. Bollskickliga från sig. Alltså. Mm. Det är varierande, men det är bra på matchen. Din egen form? Pekar väl uppåt i alla fall efter allt. Men, så. Mm. Jag hoppas att det fortsätter. Det är bra. Vi hörs, Emil. Tack.